Fanta som finns här i Spanien. Så vi ska från Fanta Strawberry och Kiwi, ett Exotic, Fruit Twist, Strawberry, Lemon och Orange. Så vi ska testa lite olika och se vilken vi tycker är godast. Och vilken som är godast. Så vi börjar nu. Vi ser något. Vi räknar till tre. Ett, två, tre. 28. Mm, den var god. Den var jättegod. Den var jättegod. Den var strawberry och kiwi. Den smakar lite jordgubb. Lite, på något sätt, lite Fanta. Men hur många poäng får du nå det? 0-10. Nej, 8-10. Samma här, 8-10. Den var jättegod. Ja. Ja, den här har vi druckit innan. Är vi rätt? Det här var min favoritdricka. För ett tag sedan. Jättegod. Nej, de kan få det. Nej, smaka på Fanta Exotic. Fanta Exotic! Ja, men... Vad får du nu? 8 av 10. Nu tar vi nästa. Nu ska vi Twist. Den är god. Det smakar som något tuggummi. Gjorde du inte det? Jag vet inte. Den var ändå god. Helt ok. Alltså, de här två är godare. Det är liksom inte att jag var där. Oj gud vad god. Alltså, helt ok. Men jag får 6 av 10. 7 av 10. Nu ska vi prova strawberry. Vet inte hur många. Nej. Aj. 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 Bra, Sigrid. Det var ju bra. Men där då. Så, så är det två jätteröd. Jag har ingen annan färg, bara jätteröd. Smakar lite jordgubb. Alltså de är inte så jättegoda, så helt ok och såhär. Inte så att jag ska gå och köpa den på en affär eller något, utan jag kommer aldrig köpa den igen. Men av mig får den 5 av 10. En svag femma. Fanta Lemon. Lemon. Det tyckte jag inte om det. Vi räknar till det. Så här ser det. Och nu är det lite rött i botten. Nu börjar det ha sig lite mer. Ah, ja. Okej. Det smakar det här den. Det smakar, vad heter det, citron, vad heter det, saft typ. Nej. Fast och, med kolsyra i och lite mer socker. Vad är det mer? Det här när man har en citron, när man har i vatten. Ja, alltså såhär, vad heter det? Typ en burk. Det är en burk som ser ut som en citron och där liksom häller man i vatten. Då blir det liksom citronvatten istället för att skära upp. Ni kanske inte vet vad jag menar, men ja, det smakar sån pass med kolsyra och lite godare. Det är det. Och mig får en stark 7 av 10. En stark 7 av mig alltså. Och det här är min favoritdricka sen innan, så får vi se vilka som är godast.
Det kanske är liksom godare att bara dricka en i taget utan inte dricka all. Det här har jag verkligen tycker för. Ja, det här är min favoritdricka. Vanlig pappa. Nej, får den en. Hur snabbt du dricker. Mm. Och nu får den en star 8 eller en star 9. Om jag får den en 9. Och 10. Eller nej, om jag får den en stark 8. Okej, okay. Det är många som har fått 8 då. Vilken var godast av alla här? Okej, okay, jag ska göra först. Det kan vara äckligast. Sigfrids var den äckligast. Så den kan vi ställa. Jag blandar den. Jag med. Det hade du lugnt att göra. Testa. Vänta, Sigfrids testar samtidigt. Så. Men du fick prova samtidigt. Oj, vad mycket. Den är helt orange nu. Du har ju luktat jättegott. Där smörjer jag den. Oj! Jättegott. Nu är den här godast av alla. Jättegott, seriöst. 6 olika pantor tillsammans, men jättegott. Jag har en till, inte jag med. Nej, en stark 9 av 10. Om jag får den en stark 8. Eller nej, en 9. Det var jättegott att blanda. Ja. Så det var faktiskt godast. Mm. Och den som var äckligast var den här. Ja, den var helt klart äckligast. Och den och ge dem poängen. Så skojar de inga 5, de är en 3. För mig är en 2. Ja, 2 eller 3. Eller 1. En svag 3 eller ja. En svag 2. En svag 2, så här. Men jag tycker att jag tycker den och den och den var godast. Okej. Den där tyckte jag var jättegod. De här två smakar ganska lika. När jag smakar på den efteråt så var den lite godare. Så den var liksom, ja, den var god. De två var goda. Den här var äcklig. Och de här två var goda. Ja, jag tycker alla är goda förutom det. Samma här. Men godast av de här var nog faktiskt den. Inte sant alltså. Det var det jag trodde skulle vara äckligast, men den var godast. Nästan. Är inte den det godast? Jo, den där brukar jag gilla på restauranger och sådär. Ja. Men jag har inte sagt mycket. Men jag tycker den... Alltså det går inte att välja, alla är goda förutom den, men... Om jag behövde det. Är sant. Alltså samma den är bra. Ja, hejdå! Tack. Tack för att ni tittade, prenumerera, likea och se i nästa video. Hejdå! Hejdå!